Radical. Mattias, vad heter det? Är så jävla mörkt där. Miljöpartiet, here we come. Lätt ut i snön bara. Här går bra. Klassisk Maria Söderström, vad heter hon i Miljöpartiet? Skulle älska oss nu. Så, här går bra. På väg in på sista kurvan här. Vi har bra tryck på yttern här. Lite halkigt där mellan bilarna, men vi tar på returen. Här gick bra. Elbil. Elbil. Nästa. Testad. Punk. Arr.